Jag ska skriva det här som gram då, och det jag vet det är att 1 milligram gram är det samma som 0,001 gram. 1 milligram det är det samma som ett tusendels gram. Så här har jag alltså 75 stycken tusendelar. Så 75 multiplicerat med 0,001 det är det samma som 0,075 gram. Så det där blir alltså då 0,075 gram.